Har du precis som jag legat vaken på nätterna och vridit dig i sängen därför att du undrar om en sträng är ett palindrom eller inte? Alltså, men då kan vi ändå göra ett exempel på det, även om du uppenbarligen inte har testat det där. Jag vill göra mig en liten funktion som jag kallar för palindrom, och det vi vill göra här är att kolla huruvida en sträng är ett palindrom eller inte. För den oinsatte så kan jag berätta att ett palindrom är en text eller något liknande som blir samma om man vänder på det. Exempelvis A, B, C, B, Ö. A, B, C, B, A. Det är ett palindrom därför att det blir samma sak oavsett om jag läser det framlänges eller baklänges. Nils till exempel är inget palindrom därför att det blir annorlunda om jag läser det framlänges eller baklänges. Jag ska göra ett litet program som testar om någonting är ett palindrom eller inte. För att börja det hela så vill jag vara säker på att det bara är små bokstäver som vi har. Så jag säger test.toLower för att ta bort eventuella stora tecken. Jag ser stora B och lilla B som samma tecken i det här fallet. Och sen vill jag då helt enkelt skriva ut om det här är ett palindrom eller inte. Så jag skickar in strängen test till en funktion som jag ska kalla för isPalindrom, och den ska då kolla huruvida texten är ett palindrom eller inte. Vi tar och skriver den där. Static ska den vara. Vad ska den returnera? Ja, om funktionen heter isPalindrom så borde man ju kunna lista ut att datatypen borde vara bool, det vill säga sant eller falskt, på en viss sträng som vi skickar in. Och strängen som vi skickar in kallar vi för input. Så. isPalindrom får en sträng. Den ska kolla den här strängen och svara ja eller nej huruvida det är ett palindrom eller inte. Men om vi ska ta och titta på hur vi gör för att kolla om en sträng är en palindrom eller inte. Här har vi en liten bild. Jag har skrivit texten som vi har. A, B, C, B, A. Det är den här strängen som jag vill se om den är ett palindrom eller inte. Och vi kan se om det är ett palindrom genom att jämföra första och sista och så vidare. För att kunna göra det där på ett riktigt och rätt sätt så tar vi och börjar med att hitta var är mitten på den här strängen. Om vi tar stränglängden delat med 2 så borde vi få fram mitten. I det här fallet så är stränglängden 5. Om vi delar 5 med 2 i heltalsvärden så blir det ju svaret 2. Vi vet ju att egentligen borde det bli 2,5, men i heltalsvärden så blir det 2. Första A befinner sig på position 0, den där på position 1 och den där på position 2. Och det funkar precis på samma sätt om vi har ett udda eller ett jämnt antal tecken i våran sträng också kan nämnas. Vi börjar med att hitta var det är mitten, för vi behöver aldrig loopa längre än mitten nämligen. Får vi kollat A och B så har vi kollat alltihopa. Vi börjar med att jämföra första och sista bokstaven i en for-loop. Om de två är samma så fortsätter vi och kollar nästa, det vill säga IR1, och jämför den med IR-längden minus i. Minus 1 för att vara helt exakt. Annars så jämför vi B med det sista A där och så vidare. Men vi börjar helt enkelt att leta fram var mitten är och sen så jämför vi första mot sista bokstaven hela tiden. Och det borde ge oss svaret huruvida strängen är ett palindrom eller inte. Vi tar och skriver det där i kod. För att få reda på längden så tar vi väl och frågar våran input: hur lång är du egentligen? Och sen så sätter vi igång att i en for-loop börja på 0 och räkna upp till längden på strängen delat med 2. Vi behöver aldrig gå
gå längre än halva strängen så att säga. Om vi har kommit upp till hälften och kollat allt så vet vi om det är ett palindrom eller inte. Vi ska jämföra som sagt, vi ska jämföra första mot sista bokstaven. Så vi har en if-sats där vi jämför input på plats nummer i. Om det där inte är input som är på den sista platsen, och den sista platsen, det blir ju input på positionen längden, alltså maxtalet, totalen så att säga, minus i, så att vi har någonting som ändrar sig, alltså börjar på kanske 5 och så 4 och 3 och så vidare. Och den här minus ettan får vi inte glömma heller så att vi riktigt jämför de sakerna som vi ska jämföra. Så vi kollar om första tecknet, om det inte är som det sista tecknet. I sådana fall så kan vi returnera false, det vill säga vi har gått igenom alltihopa, eller vi har gått igenom någonting och hittat att något inte stämmer. Så då säger vi att det här är falskt. Låt oss nu säga att vi har gått igenom hela for-loopen och vi har aldrig landat i ett läge där det här if-uttrycket har blivit sant. Vi har aldrig hittat någonstans där tecknena skiljer sig åt. I sådana fall, då vet vi att vi har hittat ett palindrom, så vi kan säga return true. På det där sättet så kan vi ganska enkelt och smidigt kolla om en sträng är ett palindrom eller inte. Nu är det som så att man kan kolla om en sträng är ett palindrom på ungefär 389,5 olika sätt. Det här är ett sätt av alla de 389 sätten att kolla om en sträng är ett palindrom. Det finns massvis med olika tester man kan göra för att se det. Men det här testet tycker jag är bra för det är lätt att förstå det, hur den funkar. Vi jämför hela tiden första mot sista och näst första mot näst sista och så vidare. Tills dess att vi har kommit till mitten, för då är vi klara. På det sättet så kan vi kolla om en sträng är ett palindrom eller inte. Så vi tar väl och byter ut det stora B mot ett litet B och provar. Den säger true. Vi kan ju faktiskt göra det lite vackrare här. Vi kan säga ut texten. Sen vill vi ha dubbelfnutt och dubbelfnutt. Dubbelfnutten, den får vi escapea bort. Och så escapear vi bort den där. Och här vill vi skriva själva texten. Och texten får bli värde 0. Alltså den där texten. Och sen så vill vi skriva ut resultatet av det där också. Det får vi inte glömma av. Så vi skriver ut alltså här texten. Och huruvida det är ett palindrom eller inte. Vi provkör. Texten ABCBA blev true. Det var inte supervackert. Är texten ett palindrom. Ja, det där blir snyggare. Här texten ABCBA ett palindrom true. Om vi tar och byter här stora A och B, nu tänker vi på att vi har to lower med och provar det där. Nej, det är inte ett palindrom. Borde det inte vara det? Inte ett palindrom. Ja, vad dumma vi är. Vi tilldelar ju aldrig den här. Test är lika med test.toLower. Så där är vi. Bytade ju aldrig strängen. Vi bara la in den som en ny sträng. Nu ska vi se. Ja, nu är den ett palindrom minsann. Nu har vi helt enkelt sparat undan det där vi gjorde också. Om vi tar något annat exempel. Den där, är det ett palindrom? Tänka. Nej, det är inte ett palindrom. Och så tar vi ett annat vackert palindrom. Sallad i Dallas.
Jajamensan, texten sallad i Dallas är palindrom. Det blir precis likadant om vi läser det framlänges eller baklänges. Så på det sättet så kan vi helt enkelt kika om en text är ett palindrom eller inte. Och detta gjorde vi med att hitta var i mitten på strängen. Och därefter så jämför vi första mot sista bokstaven. Och efter det så jämför vi näst första med näst sista. Och så går vi liksom i forloopen inåt hela tiden tills dess att vi har stött på halva strängen. Och då är vi klara. Så där har vi testat ett palindrom också. Det var inte dåligt jobbat.